heter du? Sofia heter jag. Vad är du som på teater? Jag jobbar på teatern, ja. Är det kul? Det är jättekul. Vilken roll har du? Jag spelar kanin. Alltså, har du spelat länge med teater? Ja, många år. Alltså, varför jag säger kort idag då? För jag sökte jobb här och så fick jag det. Alltså. Okej. Okay. Har du alltid spelat teater hela ditt liv? Sen jag var 16 i alla fall. Okej. Okay. Trivs du med någon konfetti här på kottorna? Ja, det trivs jag med. Och nu hjälper jag Sandra här och vi ska sminka av alla skådespelare. Vad är det för roll? Du spelar kanin? Då? Jag spelar kanin. Okej. Okay. Okej. Okay. Så hjälper jag till med sminket och ser till att alla får smink och blir av med sitt smink. Bakom scenen. Okej. Okay. Tack så mycket. Ja. Tack så mycket. Ja. Vad heter du och vem spelar du i This Is Us 7? Jag heter Olof Andersén och jag spelar Mulle. Du bor verkligen här vid älven. Det är ett sånt härligt liv det måste vara. Ja, jag bor i den medan på den och viden. Vinter som sommar, höst och vår. Hur är det att spela den rollen? Det är roligt tycker jag faktiskt. Att spela honom. Det är trevlig liten. Hur länge har ni övat på den här? Ja, vi började ju med självaste repetitionerna. Det var ju i förra året, i början där av augusti, så att vi har hållit på ganska länge. Tack så mycket. Vad heter du? Viktor heter jag. Vad är du ensam? Jag är regissör till det här spektaklet, Susare Säven. Trivs du med det? Vad sa du? Trivs du med det? Ja, det är så himla kul alltså. Såna fina medarbetare, skådespelare och det är jättekul. Ja. Så gör det. Oj. Vad händer nu? Vad har hänt med dig? Idag kända som spelat. Idag kända ändå som spelat teater. Nej, inte så kända menar du att de har varit med i tv och sådär eller? Ja. Nej, inte här. Inte än, men det kommer väl efter den här föreställningen, tänker jag. Okej. Okay. Och nu, känner du kända skådespelare? Om jag känner kända skådespelare, några stycken kända känner jag. Ja. Vilka då, till exempel? Ja, vilka då? Vad ska vi dra till med? Ja, jag känner ju Lennart Jäkel, känner jag lite Kjell Wilhelmsen. Jag gick i parallellklass med Joel Kinnaman på scenskolan. Visst, ser du. Mm. Vad är du som roll på teatern? Vad jag har för roll? Ja. Jag är ju främst regissör, men sen så spelar jag även Mulle, den äldre. Det här stod inte i min dagbok. Och det ränner och ränner. Ja, precis som det vet vi om. Och det ränner och ränner. Ja, vi har hört det nu ett antal gånger. Tack så mycket, alla. För det börjar med att jag återberättar en historia som jag minns för länge sedan. Jag har en dagbok och sen så den rollen som Olav gör, fast jag spelar honom som gammal. Mm. Så, är det kul? Jättekul, jättekul. Jag älskar teater. Ja, det gör jag. Mm. Okej, tack så mycket. Ja, tack själv. Tack. Ja. Samuel. Olof, du kan ta den här. Och Samuel här. Och Henrik är här. Ja, det blir jättebra att sitta ut där. Det blir jättefint. Och då börjar de få så här upp. Och då... Hon kanske ska säga, stäng av! Stäng av! Och då slutar musiken tvärt. Hej, vad heter du? Matilda heter jag. Vad gör du ens på teater? Just i det här projektet så håller jag på med ljud och ljus. Eller främst ljud, och så får jag hjälp här av Ellen. Trivs du med det? Det är väldigt nytt för mig. Jag har inte gjort det på någon tidigare föreställning, men det är väldigt spännande. Mycket att hålla koll på. På vad sätt då?
Det är mycket att hålla reda på när man ska sätta igång en musik och när man ska stänga av och ja, mycket i huvudet. Det är mycket man har att tänka med. Vad sa du? Det är mycket man måste tänka på. Exakt, man måste ha vara med hela tiden. Okej. Ja, tack så mycket. Hej, vad gör du? Jag jobbar, heter Ellen och jag håller på med ljuset. Tusen med. Ja, jag tycker det är jätteroligt. Det är jättespännande faktiskt. Tusen med det. Har du alltid gjort det med teater? Ja, jag har faktiskt hållit på med ljus i 9 år nästan. Så det är ett bra tag nu. Alltså, okej. Okay. Bor du i Skottedala? Nej, faktiskt inte. Jag bor i centrala Göteborg. Ja. Alltså, okej. Okay. Okej, okay, ja, tack så mycket. Ja, ja tack själva. Vesslorna har invaderat Paddeborg. Öppna hakan, Paddis. Nu ska du lyssna på mig. Det finns en underjordisk gång som är det återhand rakt in i Paddeborg. Vad heter du? Lisa Liljeroth. Och vad heter du? Samuel Wegrev. Vem spelar du i det syster i Söven? Fru Grävling. Och du då? Paddan. Hur känns det? Det känns jättebra. Är det kul? Ja, ja. Tycker du det är kul? Ja, jättekul. Ska det bli kul att ha premiär snart? Ja, verkligen. Vad ser du mest fram emot? Att få gå in i djurrollen. Ja. Vad ser du mest fram emot? Jag är samma här. Jag ska in i djurrollen. Okay. Tack så mycket. Hej, vad heter du? Jenny. Och vad spelar du för roll? Vessla. Är det en rolig roll? Ja. Vad ser du mest fram emot med det susar i Söven? Att få uppträda för folk. Tror du det kommer mycket folk på fredag när ni har premiär? Ja, det tror jag. Tror att replikerna sitter och allting, det blir bra? Ja, det tror jag. Tack så mycket. Hej, vad heter du? Martin. Vad? Spela björnar? Ja, det är kul att spela. Det är kul att spela? Ja, det är jätteroligt. Tycker du om den rollen? Ja, det är det. Okej. Okay. Har ni länge spelat teater? Nej, det är roligt att spela teater. Alltså, varför tycker jag att det är kul då? Det är bra att spela med Sofia. Hon är gullig. Och alla dem. Det är kul. Okej. Okay. Hej, vad heter du? Jag heter Malou. Vad spelar du som? Jag spelar Vessla och åklagare. Ja, en del av er kan nog anse att den här stölden är det största brottet. Tycker jag att det är kul? Ja, det är jätteroligt. Har du alltid spelat teater? Ja, ganska länge. Ja. Hur länge då? Första gången, då var jag 5 år. Då spelade jag i Bockarna Bruse. Men nu spelar jag inte så mycket teater. Nu, i vanliga fall jobbar jag ju bara på Kulturlabbet som handledare. Okej. Trivs du med det? Ja. Jättebra. Hur tycker du om teater i Skottedala?
Ja, det är jättekul att träffa en massa andra och jobba tillsammans. Okej. Okej, tack så mycket. Ja. Tack. Vad gör du på teater? Jag har väl varit regiassistent och sen spelar jag också en av de två uttrarna. Trivs du med det? Vad sa du? Trivs du med det? Ja, jag trivs. De är skoja. Det är väldigt roligt. Yeah. Har du alltid sysslat med teater? Vad sa du nu? Har du alltid jobbat med teater? Länge i alla fall. Jag har hållit på med teater hela mitt liv. Alltså. Ja. Var bor du någonstans? Jag bor här i Göteborg. Okej. Har du alltid spelat här i Kortedala? Nej, jag tillhör ju Kulturlabbet, precis som Samuel, som är en annan daglig verksamhet som ligger i Biskopsgården. Okay. Så nu är vi bara här och hälsar på gästspelar. Det är väldigt roligt faktiskt. Okej. Hoppas du lycka till då. Så. Då törs inte jag svara på det, för det betyder otur. Men alltså, varför det? Man får inte svara när någon ber om eller säger lycka till. Men, varför det? Det betyder dålig tur inför premiären. Alltså, ja. Eller hur? Yeah. Ja, tack så mycket. Ja. Tack ska ni ha. Tack. Jag tänkte väl att vi skulle hitta er här. Oj då. Ja, precis. Och när vi kom ner till ån i morse så var alla upprörda ju, faktiskt. Ja. Ja. Ja, råttan hade ju inte varit hemma på hela natten. Och inte Mulle heller, så något hemskt måste ju ha hänt, sa de. Ja, precis. Inga spår. Är det någon svansfjur? Nej. Hej, jag heter Jesper. Vad spelar du för roll? Utter. Tycker du det är kul? Ja, det är jätteroligt faktiskt. Vad ser du mest fram emot premiären? Att ting ska sitta faktiskt. Alla saker och alla saker ska sägas och sånt. Hoppas du att det kommer mycket folk? Ja. Vad heter du? Issa. Vad spelar du i det sista reserven? Väslan och Tumor. Tycker du det är kul? Nu ja. Tycker du om det? Bra. Det gillar jag. Ja, bra. Hej, när jag frågade vad ser du mest fram emot med premiären? Ja, det är mycket folk och det är jättelovligt. Tror du att replikerna sitter på fredag nu då? Ja, faktiskt. Tack så mycket. Ingen ska knycka mitt hus! Nej, det är bara så du vet! Ja! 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 Här har ni vapen. Hej. Nu drar